snack i bajs. Så är det bara... Tack snälla Marcus för att du kom till oss och talade om detta. Kulturkrocken är total, kan man väl säga. Ja, verkligen. Snack i bajs. Och Henrik där. Tack snälla panelen för att ni kom till oss den här fredagen. Knark i bajs. Knark i bajs. Ha ha ha!